Idag så har jag ställt in Estrid Sikvasts dotter på plats i Täby bibliotek. Hon har varit på The Viking Museum i Stockholm. För att i samband med att biblioteket byggdes om så var vi tyvärr tvungna att ta bort montern med Estrid. Estrid, det var Jarla Bankes farmor. Och reste flera runstenar, ovanligt för en kvinna. Därför kan man ju sluta sig till att hon var inflytelserik och hade mycket makt för sin tid. Hon är faktiskt den äldsta kvinna som man kan namnge. Så det är ju ganska naturligt att hon står här förstås. Hon är en Täbybo fast 1000 år gammal. Hon har äntligen kommit tillbaka till Täby igen.